so fun. Kayak bukan dari diolong. Masa jauh. Kok mau kerjanya apa? Eh. Tuh, kita setelah ini lagi. Iya. Börjar redan få liksom den riktiga... Springer till benen. Ja, det är så här. This is to the interview. For more of the chance, let's have a real thing. Alltså rör sig runt omkring fjärilar, linser och allting som bara är